Avsnitt nummer nio. Nu åker vi. Nu åker vi. Vi vann allsvenska förra säsongen. Vi har ett slutspel i Europa. Det är Conference League. Vi kör slutspelet idag. Går det käpprätt åt skogen så kör vi en bit in på Champions League-säsongen nästa säsong. Går det bra så går det bra. Eh, så får vi se hur långt vi då blir helt enkelt. Nu åker vi. Nu, nu åker vi. Vi har tre scoutrapporter. Eh, vi har våra norrbagge. Eh, först här ska vi se. Ska bara förtydliga musen. Som är i Italien. Herregud. Eh, han, är, han är i USA. Är I USA. Eh, Och letar efter goda gubbar. Men vi har väl ingen bra spelare här va? Det känns som att det är ganska ganska blekt med talanger i eh, hos jänkarna. Eh, denna månaden i alla fall. Sen har vi två scoutrapporter till. Vi ska gå igenom. Jag funderar helt ärligt på om jag ska. Eh, sparka de här två och eh, fixa. Eh, två vassare eh, scouter så vi kan ha. Tre styckna som är de bästa av de bästa för pengarna finns. Ambitionen finns och eh, av ja, en prestation finns också helt enkelt. Eh, jag tycker vi är tillräckligt bra för att ha de bästa scouterna i världen just nu. Jag ska visa en grej här snart som är alltså helt sanslös. Jag la upp en poll på mitt eh, flöde på Youtube där ni fick rösta på vilken era favoritspelare är er från serien eh, där McCauley kom tvåa och Ronny Bardi kom etta. Eh, vi kan faktiskt gå och kolla på Ronny Bardi här lite snabbt för han är helt sanslös. Han är helt sanslös. Vi kan kolla värdet på honom tillsammans. Lukas Bergvall är värd uppemot 100 miljoner eh, pund, vilket är helt sinnessjukt. Men kolla här. Ronny Bargi. Han är värd 230 miljoner pund. Han är värd mer än vad den dyraste övergången genom alla tider är. Ja, det var helt sanslöst. 89 betyg har han och eh, ja, jag tänker behålla honom så länge, så länge jag bara kan helt enkelt för att jag vill faktiskt ha kvar den. Jag vill ha kvar han. Det är våran stjärnspelare. Han ska vara en riktig blåvit legend när den här serien är över. Men eh, ja, vi har lite Europa europaspelare framför oss. Vi hoppar rätt in i Europa. Hörni. Nu åker vi. Nu åker vi. I första matchen möter vi Sypen-laget. Apoel och ja, det jag hoppas vi ska ta, ta oss vidare. Jag vet. Jag är fan osäker på detta. Nej, detta är slutspel. Det är ju början på säsongen. Det, det är slutspel. Det är helt rätt. Vi bara åker. Vi har hemmaplan i första matchen. Kom igen nu Blåvitt! Kom igen nu Blåvitt! Det känns som att vi måste ta den här matchen. 1 1. 1, -1. Garido kommer in och gör mål. Det är kul för honom att han får vara med. Men ja, oh, det måste bara bli seger här på eh, på bortaplan. Och innan vi har eh, våran andra Europamatch så ska vi tyvärr avskeda de här talangscouterna. Se ifall det finns några nya bättre. Ja, Noah Dahl ser ut att vara helt okej. Okay. Det var inga inga monster scouter om jag ska vara helt ärlig. Vi skickar han till eh, Uruguay. Why not? Uruguay, sex månader let efter eh, egentligen allt. Det känns som ett nu är vi en så pass bra klubb så vi behöver förbättra allt. Uff, Diego Prado ser ut att vara relativt vass så vi kör samma med han. Han är från Spanien. Varför skickar vi inte han till hans hemland? Han behöver inte ens komma och hälsa på kamratkåren innan utan vi skickar bara dit han direkt för att leta efter de bästa spanska juniorerna som finns där ute. Och nu har vi bortamatch mot Apoel. Jag tänker att vi simulerar den tillsammans och kollar på den för att det är en ganska. Ja, det, är, det är en viktig match. Hörni. Det är en viktig match och vi ska inte spela med. McCullough, vi ska spela med sans. Nej, det ska inte alls vara trött så vi. Vi kör den elva som vi har framför oss och ja, det, må, det bara måste vara. Det bara måste vara seger. Det bara måste vara seger. Det finns inget annat på karta just nu. Lite lagg där, lite lagg. Det gillar vi inte. Kom igen nu då. Det är vi som börjar. Vi har 1 0. Nej, förlåt. Vi har 1 1 till och med så vi måste vinna den här matchen. Kom igen nu Blåvitt, det är, vi måste ju må vara bättre än Apoel. Jag vet inte ens vad de har för gubbar om jag ska vara helt ärlig. Hernandez, Men här kommer vi direkt. Ah, jo men vi har kvar den, vi har kvar den. Vi har Ronny Bardi på kanten där men den går ut till en inspark för, för Apoel. Kom igen nu då. Där har vi den igen, Ronny Bardi, Pass, påpass, där. Kan vi skicka ut den, den igen med igen? Med Mucolli igen, kom igen Mucolli. Kom igen, in med bollen då. Nu då, kom igen. Med Mucolli. Han är så fin. Han är så fin. Den enda Blåvittgubben som vi har kvar elva just nu va? Ja i Bongsbo också. Men det är de två Blåvittgubbarna vi har kvar och det är fortfarande de som levererar. Det är så fruktansvärt kul med Colley. Han, ja, han, han har nog gjort sig till en riktig Blåvitt-legendar nu. Hunnit allsvenskan två-tre gånger eh, har vi gjort och kommit eh, bli runners up igen. Så att eh, han är en riktig, riktig, riktig stjärna med Colley för Blåvitt just nu. Men här kommer han på elva. Vi får vara vi får vara med här. Jakobsen i mål. Vi måste fixa en bättre målvakt. Det lovar jag att göra i sommarfönstret om vi inte har fått upp någon bättre talang. Så annars är det nog en målvakt vi behöver leta efter. Ronny Bardi till Aminsar. Tillbaka till Aminsar. Så blir han av med bollen där. Dåligt läge. Dåligt läge att bli av med bollen och här kommer de helt fri och gör 2-2. Jankovic gör mål. 2-2 står det nu i inbördesmöten. möten. det är inte bra. Det är inte bra. Vi kan inte förlora mot de här. Det känns som att det är en bra bit i Champions League om vi ska förlora de här matcherna. Det som att det är ganska bra bit kvar. Här kommer vi. Här kommer vi. Här kommer vi. Åh, det är ett dåligt skott. Dåligt, dåligt avslut. Håll Lukas Bergvall, va? Vinner vi den? Amin Sar, kom igen. Ah. Här dock. Här dock. Här dock har vi den. Larsson. Hugo Larsson, kom igen. Nummer 15. Nummer 5. Mukolli. Mukolli. Kom igen nu. Hitta på någonting ute på kanten då. Hitta in till honom då. Amin Sar, Amin Sar, Ta sig förbi. Och han gör. 3-2 inbördes två 2-1 i matchen. Fasen var gött, fasen var gött. Precis innan halvtid också. Det känns som ett viktigt mål att göra. Komma in där i omklädningsrummet, ha lite god skjuts i kroppen. De har ett skott, ett på mål. Vi har 68 procent boll. Det känns som att det här är en match vi bara ska vinna. Jag tänker fortsätta simulera dock. Jag vill inte hoppa till resultatet. Det känns som att jag tycker det är lite småmysigt att sitta här med er och, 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 och köra en simulering lite då och då också. Kom igen nu. Våra vänsterback, nummer fem är det. Bolton, just det. Amin Sar. Bergvall. Hugo Larsson till Ronny Bardi. Den går till hörna. Måste vara en hörna där va? Bra, bra, bra. Ronny Bardi. Och han drar första gubben där. Första gubben. Och så knorrar han in den i bortre. Och vi har 3-1. Det ser mycket till om de ska göra två snabba här nu. Så jag tänker att vi pausar och hoppar till resultat. Och det blir 3-2. Men vi är vidare. Vi är vidare till nästa omgång. Jag tror det är, det borde varit Dels final, alternativ 16 sextondelsfinal eller om vi fick kvala in det vet jag inte men vi, vi har fortfarande mer europaspel att spela nej fasiken vad gött. gött nu hörni vi har åttondelsfinal i conference League mot Espanyol ja, alltså på rak arm så känns det som en faktiskt en ganska tuff lottning om jag ska vara helt ärlig vi kör samma som sist vi snabbt simmar denna frågan är om vi inte ska spela med sams den här matchen dock eh, vi snabbt simmar denna i alla fall och så eh, skiter det sig kryssar vi eller vinner åt. Kryssar vi eller förlorar vi så kommer vi att eh, titta på den andra. Men vi snabbsimulerar denna och hoppas vi har med oss poäng. På en gammal Vi torskar. Vi torskar. Ah, Espanyol alltså. Det känns som en. Eh, det känns som att det är en, ganska, en ganska oskön eh, lottning. Speciellt när man såg de lagen där. Andeleht, här Det var lag vi hade kunnat eh, ta känns det som. Men vi ses i returen. Vi ses i returen. Det är returen. Ni. Jag tänker så här. Vi spelar denna. Vi kör samma som, den, som förra. Vi snabbsimulerar den. Torskar vi så torskar vi. Då har vi mer tid att lägga på Champions League istället. Jag tror det är bättre och går vi vidare så är det bara bra. Sylva har gått upp till 87 rating. Det gillar vi. Vi trycker på snabbsimuleringen tillsammans. 1, 2, 3. Jalla, kom igen nu då. Kom igen nu då. Och vi... På straffar på straffar går vi vidare. Det är så gött. Vi har kvartsfinal i Conference League. Oh, jävla gött. Så jäkla gött. Jag vill bara säga stort, stort, stort tack för stödet på avsnitt 8. Jag har 900 visningar, 35 likes, säkert fått 5 nya subs på den. Har ni inte prenumerera så gör det. Vi är 9 subs ifrån 300. Make it happen, make it happen och 500 subs innan nyår. Då blir det en giveaway på ungefär en 500 eh, F5, Fifa poäng eller något Steam giftkort. Så gör det så, så har ni chans att vinna. 500 subs innan nyår. Eh, är vi ryggigt, ryggigt nära så kanske jag kan eh, så kanske jag kan se mellan fingrarna, men vi satsar på 500 500 så har ni en giveaway, garanterat. Nu har vi fått våra första scoutrapporter från Spanien och Uruguay. Vi ser om det är något av värde vi har här. 50-50-73 skulle faktiskt kunna vara ganska bra, men han har ingen bra potential tyvärr. Men jag ser att nästa spelare han har ungefär liknande stats kan han vara en våra en rugg. Nej, fan. Han är nog helt okej okay nu, men han har ingen potential så att ingen är det att plocka upp han han blir inte bättre än så. Han är, han är redan i sin prime när han är 17 år. Det är lite, lite halvsurt. Men Dal som är i Uruguay, har han hittat någon hjälte för oss? Det verkar inte så, tyvärr. Kanske Tommy Espinosa där, eller Tony Espinosa. Kan vara något att ha, men vi får väl se helt enkelt. Och plockar upp han. Eh, han... Oh, vi kan inte låta han ligga. Vi har ganska många platser över, men nu har vi våran bästa scout. Bamsen, våra norrbagge som är över över havet, över Atlanten. Men det verkar inte som att. Han har ingen vidare lycka på på, på den amerikanska marken tyvärr så att frågan är om vi ska kalla hem han och skicka ut han på nytt uppdrag. Det känns nästan som att vi borde göra det. Jag får tänka på saken. Vartsfinal <laughs> mot Anderlecht. Vi har hemmafördelen i första omgången. Kom igen nu Blåvitt. Kom igen nu. Detta är elva som ska göra det. Bolton och McCauley är väl de enda svaga inom citationstecken länkarna. Men McCauley gjorde mål sist. Han gjorde mål sist. Kan han göra det idag också? Kan han göra det idag också? Det är Hugo Larsson. Men vi ligger under. Med 2-1 inför i turen. Ah, sen också. Fasen ah, också. Ah. Matchen mot Anderlecht. Undrar. Men först, hörni. Jag måste bara visa. Eh, vi har haft sånt jäkla tätt spelschema. Vi har haft match varannan dag sedan i måndags eller söndags blev det, det söndag mot Melby Sen i kuppen mot Djurgården och nu Andleht på borta mark. Alltså, det är inte en lätt uppgift och våra gubbar. De är trötta. <laughs> de har fått kämpa stackarna. De har fått kämpa stackarna, men vi får göra det bästa av situationen. Emil Holm kan ju knappt stå känns det som, så han får vi nog bänka. Men det känns som Martino är nästan lika trött. Vi spelar med han ändå. linkvis istället för Syle. Alltså är det någon skillnad? Lite, men det känns som att Syles kunskap är ändå bättre än att spela en 14 ratingar lägre mittback som är lite piggare. Alltså vi får köra med detta gänget. Vi tittar på matchen. Kvartsfinal har vi en semifinal att spela. Det är 90 minuter som eh som Det är 90 minuter. Vi är gula prickar, Anderlecht är lila och vi bryter bollen snabbt där med Anderlecht. Återrör bollen rätt så, rätt så fort. Och här kommer de direkt. Här kommer de direkt. Men Jakobsson med en bra räddning. En kort hörna verkar som. Skickar in den där. Fortsätter trycker på en hörna igen här. Det är mycket, mycket Anderlecht nu. Frispark till och med. Ganska bra läge för i Dolberg i dansken som spelat i Nis kanske. Kanske, kanske, men vi får bort problemet där i alla fall. Och nu börjar nog ett nytt problem, känns det som. Ah, det känns som att matchbilden kommer att vara mycket andelesht. Eh, det gäller om vi får kontra in en boll, kanske. Men här kommer vi faktiskt på kanten. Bolton. Ja, minsann. Kan vi hitta McColley där kanske? McColley. Bra, där kommer det till kolly Hittar han inte någon? Ah, lite för ambitiös boll. Eh, Ronny Bardi kanske borde stannat upp lite grann där man. Lite miss i kommunikationen mellan de två eh, fina, fina yttrarna. Men Ronny Bardi bryter den högt. Hugo Larsson. Ronny Bardi. Kom igen nu då. Emil Holm med nummer sju. Ja, jajamän och ett långskott försök där. Åh oh, min sar! Men vi har våra första hörna för matchen. Kom igen nu, ligg på nu Blåvitt. Ligg på nu Blåvitt. Nej, här kommer Anderlecht. Superrena. Men vi bryter det ganska fint där. Emil Holm löser det ganska bra. syli är helt slut. Han orkar knappt med att andas nu känns det som. Får vi ta ut han i halvtid. Sätta in Lindqvist och här kommer 1-0. För Anderlecht och det känns som vi har en uppförsbacke att jobba emot. Tyvärr, tyvärr. Vi kommer nog göra två byten i halvtid tror jag. Men eh, om det räcker. Det är återstår att se. Det tror jag inte. Amin Sar blev av med bollen. Nej, tyvärr. Gör de 4-1 så skiter vi rätta detta och så hoppar vi till Champions League istället. Men eh, ja, det känns som att slutspelsdrömmen i Champions League är över i alla fall. Om vi inte gör mål nu kanske. Det är en hel halvlek kvar så att det är inte omöjligt. Det är inte omöjligt. Vi vänder mot Espanyol. Här kommer vi. Lucas Bergvall och den går ut till en hörna. Får vi hörnan? Det får vi. Sista som händer i första halvlek. kommer igen nu då. Och nicken går på målvakten med han räddar. Jag tänker som jag sa eh, faktiskt göra ett eh, byte eller två här. Aminsar ganska trött. Jag kommer kommit in Britt, Och Han har gjort mål båda hans inhopp. Tyvärr är helt slut så han plockar vi ut också. Sans kanske vi kan ta ut på vänsterkanten så kör vi ett trippelbyte i halvtid bara för att få in våra pigga ben. Jag tror, eh, jag tror det kommer ligga i gang med vad vi vill göra. Jag tror det är bättre att spela med pigga gubbar än folk som inte orkar springa. Bolton på kanten just nu direkt. Är det sandställ nummer 31? Jajamän, det är det. Tillbaka till Bolton. Ah, försöker hitta sandställ, men den går tyvärr inte fram. Och här kommer Anderlecht. Gör de 4-1 i inbördesmöten så hoppar vi över den här matchen. Vi bryter den. Vi bryter den. Vi lever. Vi lever. Brito. Till Roni Bardi. Ut i till Emil Tillbaka till Roni Bardi. Kan vi hitta in till i mitten? Inte omöjligt. Inte omöjligt. Nummer 22 i det Och sands. Kom igen. Hitta på någonting då. Vi måste göra mål i alla fall. Gör bara mål. Lukas Bergvall. Brito. Ah, den går på Randi löftback Det ser tufft ut. Det ser tufft ut. Jag tänker hoppa till resultatet och inte slösa någon mer tid. Vi torskar matchen tyvärr, men vi har Champions League kval och ett gruppspel att spela förhoppningsvis i eh, den här videon. Så eh, vi öser på lite med här nu. Det går ganska bra. Så har vi en svenska för spelad. Den kan vi köra hem också. Men innan våran cupfinal nollstundar så har vi fått rapporter ifrån två våra scouter. Det är Niklas Dahl i Uruguay. Har han hittat någon fin Uruguay-gubbe? Nya, den nya Suarez kanske? Det ser inte ut så. Han här har ganska fin potential. Vi kan ge en ett kontrakt. Varför inte? En målvakt med ganska bra potential. Varför inte? Raúl López. Eh, här har vi också en ganska fin gubbe. Vi tar upp han med och han, en till målvakt. Vi plockar upp dem. De har bra potential. Varför inte? Det var att skicka iväg dem sen om det går till helvete. Eh, och våran spanjor som är i Spanien. Har han hittat någon fin gubbe? Nästa. Angel Vera ser ganska okej okay ut. Han skulle man kunna plocka upp. Borja Barrios. Tyvärr. Javier Carillo. Tyvärr. Ibay Sanchez. Tyvärr. Några hyfsat goa gubbar. Så stundar vårat eh, våra norska scout kommer med ett scoutrapport snart. Nu hörni. nu hörni. Norrbaggen. Våra bästa scout. Har han hittat någon god gubbe? Er. Tyvärr. Ganska mörkt Han är värderad 700 000. Vi plockar upp han. Varför inte? Eh, annars? Ingenting. Eh, vi plockar hemman från. Eh, vi plockar hemma från USA. Hörni. Vi plockar han från USA. Där får han inte vara någon mer. Fas, det kan vara kast igår. Eh, så hittar vi något. Ah, ni, vi kanske eh, tar någon, någon till eh, brasse kanske. De eh, brukar vara fina. Och nu är det cupfinal. I Malmö. Eh, eller mot Malmö rättare sagt. Det är på neutral mark. På Forest Park Stadium. Lasse Lagerot är domaren i matchen och vi ställer upp med vårt bästa elva. Ronny Bardi har något 90 betyg. Lukas Bergvall 86. Ja, vi kör. Det borde vara vinst tycker man och det har vi. Vi har lite mer silverware i klubben och det är alltid lika kul. Så fint. Så fint. IFK Göteborg svenska mästare i L.A. Svenska cupen rättare sagt inte svenska mästare inte riktigt än men snart ni, snart hörni allsvenskan slutar här. 6 poäng. Vi har 8 vinster, 2 torsk. Nej. På och inte en förlust eh, Men Malmö, AIK, Elfor och Djurgården hänger på ganska bra faktiskt trots att vi har ganska bra betyg. Men ja, genom dem en stund så kommer de ligga bakom oss snart också. Här har vi en gubbe Daniel Ayala. 53 till 71 75 till 94 i potential värderad till 1,6 miljoner eh, pund just nu. Vi kan faktiskt gå in och kolla på han direkt i vårat, eh, i vår ungdomsakademi. Han ser ut och kunna bli ganska duktig faktiskt. Se vad han har för betyg nu. Se om det är något, och, något man kan plocka upp. 62 vet just nu. Vi kan sätta en utvecklingsplan på honom så eh, förhoppningsvis kan han komma upp eh, ganska bra i betyg. Jag kommer göra till en renodlad anfallare. För att vi har ingen centerforward, eh, ingen, center ingen tia riktigt i vår eh, laguppställning. Vi har inte anfallet 59 veckor. Vi har tid, vi låter han ligga en stund. Kanske bäst på ytten som ni såg där tog det bara två veckor. Men nu ska vi skicka ut våran scout. Hörrni. Vi ska skicka ut våran scout. Eh, och eh, ja, jag tänker köra på det som jag sa där. Att vi skickar ut honom och letar efter en riktigt fin Eh, kantspelare. Tekniskt begåvad. Eller eh, vi kör bara kant. Va? Finns det någon, något annat här? Nej, vi kör kantspelare. I sex månader. Se om vi hittar någon riktigt god brasse. Någon riktigt god Neymar Junior eh, region där kanske. Vi har faktiskt eh, scoutat en spelare. Här. Gabriel Lombardi och Noah Zimmerman. Som båda ser eh, ut att kunna bli ruggigt, och bra. Eh, Lombardi har 76 i betyg och Noah Zimmerman 71. Eh, mittfältare från Premier League. Jag tänker hålla på dem lite dock och vänta med att lägga bud på dem. Jag kommer lägga in dem i vårat övergångsplan för jag har scoutat två spelare till som vi ska kika på här snart. Men åh, vi får vänta helt enkelt tills scoutrapporterna kommer. Jag tänker så här nu. jag kommer faktiskt gå in i en förhandling om Gabriel Lombardi. Han är värderad till 15 miljoner pund just nu och han är 18 bast så han kan faktiskt gå in istället för Peters nästan nästan direkt. Det känns som att dels behöver vi ha en en mittfältare som är bra med tanke på att eh, våran. En eh, av våra målsättningar är att vi ska värva en mittfältare av rang. Vi får se vad de säger här nu. Eh, 15 miljoner värderad 18 bast de vill ha mer. Jag gissade nästan på det. Alltså den här vidareförsäljningen kan vi nästan kan vi nästan vara okej okay med. Eh, vi ska sjunka lite grann dock till 14 och 4 kan det vara okej. Okay? 15 och 2. Eh, om vi tar bort videoförsäljningsklausulen då och 15 och 2. Går de med på det? Går de med på det då? Du, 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 du. Är det vill de ha 16 och 9? Eh, men 16 blankt. 16 blankt. Do we have a handshake? Har vi ett handskak om Daniel Lombardi? 16 miljoner. 16 och 8. Sänker de med 100 000 är de helt ärliga. Herregud, vi ska göra affärer av flera miljoner och så sänker de med en miljon. Svenska kronor då alltså. Kom igen nu då. 16 och 2. 16 och 8. Eh, man får vara lite, man vill ändå ha en bra affär va? Är det deras prislapp? Skämtar de eller? Skämtar de? Hallå kom igen nu. Vi sänker 16 och 5 då. Är, är det? Är Jag är de så jäkla griniga. 16 och 6. Herregud. Ja, ah, vi, vi godtar skiten. Herregud alltså. Sicken jäkla stolpskott. Sicket stolpskott. Eh, då förhandlar vi veckolån med honom också. Då förhandlar vi veckolån här. Vi ökar takten bara här nu. Jag ska sitta och vänta. Kan man skynda lite här va? Eh, rotation. Ja, kanon. Fem år, det tar vi. Mer än gärna. Vi har ingen urköpsklausul. Eh, och vad fasen, det här är så tufft. Det här är så tufft. Eh, han kan ju få en liten löneförhöjning i alla fall när han kommer till Sverige. Och så kan han få 50 000 i kontraktbonus. Går han på det? Det låter rimligt. Ja, det var antagligen, antagligen några kronor för mycket då kanske, men eh, hellre det än att han blir tokig och drar iväg. Får vi se här? Gabriel Lombardi. Jag försökte pruta så mycket det bara gick. De kan inte vara missnöjda med den här. De kan inte vara missnöjda med den här. B, vad kan du? Ja, ah, 14 8. Det, det, det gick inte. Det såg ni också. Det såg ni också. Kom igen nu. Herregud, men då har vi värvat en mittfältare till vårat lag som är några år yngre än Peters och några ratings mindre sedan nu, men Gustav Kallén. Nicolarsen kan få sitta på bänken så kan vi dra in Lombardi. Han är ändå 76. Hur gammal är Peters nu igen? Han är väl 21 Lombardi. Han är tre år yngre. Jag tänker stoppa in han där. Så får Peters värma lite bänk. Det känns som att vi kommer ha en bra bred bänk nu i alla fall och så ska vi gå till truppdomet. Och så, så får vi göra om han till den positionen vi behöver ha han på för han kommer inte kunna spela exakt där just nu. 69 veckor. Ja, varför inte? Varför inte? Han kommer få spela där. Jag hoppas jag snabbar snabba på tiden lite grann. Men nu åser vi på här lite med, med fotbollen som ska spelas. Ja, det här är helt sinnessjukt. Helt sinnessjukt. Jag fick inte delegera kontrakt med så han går gratis. Åh, herregud, nu var sparken. Nu får jag sparken. Jag försökte. Jag försökte få nytt kontrakt med Niklas Syle, men det gick bara inte. Det gick bara inte. Bara spela kvar och det verkar så. Det verkar ändå som att han får spela kvar av någon anledning. Han går ju kontraktet till slut visserligen såklart, men det är så surt. Det är så surt. Vi har kallat hem Diego Prado för att åka till ett annat land och leta efter en mittback och jag tänker att vi åker till Tyskland. Syle drog ju därifrån eller var ju därifrån så vi skickar ut han till Tyskland och letar efter en mittback av rang. Nu hörni Champions league fall. Det är dags. De här två matcherna kommer tyvärr bli det sista jag gör i detta avsnittet för jag har spelat in alldeles för länge nu och suttit och pillat och trixat och så kör vi eventuellt Champions League-gruppspel i nästa avsnitt. Men vi ska kvala in i alla fall så beroende på hur lång tid det tar. Dela två matcher i alla fall. En rolig grej. Han här. Är 17 bara 66. Han har ganska dålig potential. Jag tänker att jag plockar in han och så säljer jag han direkt bara. Det känns. Det känns ändå ganska bra. Då får man in några miljoner, ja, mer eller mindre gratis. Och vi har kärnvrak rovers på bortaplan i första kvalomgången och elvan sluts här. Lombardi, Larsson, Bergvall, Sar, Barji, Sans, Bolton, Bongs, på Syle. Holm och Jakobsson mellan stolparna och vi snabbt ska den och hoppas vi ska kunna gå ganska enkelt. 2-0 i första matchen. Det tar jag. Det är perfekt inför hemmamatchen tror jag. Nu är det dags. Och nu är det dags på hemmaplan. Shamrock Rovers och vi har 2-0 i bagaget och vi vinner med 4-0. Sar och Ronny Bard gör varsin balja och vi är vidare till nästa kvalomgång. Jag tror det är en kvalomgång till så vi kör den tillsammans och en A-affär och 2,5 miljoner in i banken helt gratis med tanke på att vi plockar upp han un från ungdomslaget precis. Så det är en kanonaffär. Kanonaffär. Här har vi en kanongubbe. Simon Osorio, 15 bast. Mellan 54 till 71 just nu. Han kan bli kanonbra tror jag. Så vi går in direkt i eh, ungdomslaget. För att eh, se om vi kan sätta någonting på honom så att han kan gå upp rating så fort som det bara går. Högermittfältare just nu. Vi kan börja med att göra han till en högerytter i och med att vi inte spelar med höger högermittfältare. Så eh, börjar vi där. Eh, och sen har jag en kille här. Eh, Bruno de Oliveira. Som eh, just nu har blivit en vänsterytter. 64 i betyg kan bli 75 till 94 och jag kommer hålla ett öga på honom. Samma med Daniel Ayala här som ser ut att kunna bli bra i framtiden och Ivan Russo här som ni har sett tidigare vet jag. Nu har vi bortamatch mot Rakow. Eller vet du de? Rakow ja. Ett polskt lag gissar jag på. För Champions League-spel i nästa avsnitt kommer jag nu på bortaplan första matchen. Kan vi ta den? Det är 1-1 match. Eh, jag tror jag har vad som krävs för att kunna göra någonting fint med laget här, så vi kan vinna på hemmaplan i alla fall. Och nu är det dags. Jag tror detta är sista kvalomgången så vi spelar den tillsammans eller simulerar den tillsammans. Rättare sagt mot Rakow på hemmaplan på Gamla Ullevi inför fullsatta läktare hoppas vi på och vi ska ta oss an Rakow för sista gången någonsin hoppas jag för vi ska bara gå och racka vägen in i Champions här framöver och inte köra massa kvalspel. Vi börjar med Ronny Bardi på kanten. Kan vi ta in någon direkt kanske? Han har kvar bollen och den går ut till en hörna. Kom igen nu. Lukas Bergman ska hitta in till någon. Ronny Bardi. Den går ut i kampen igen. Ronny Bardi hämtar upp sin egna boll. Kom igen nu då. Nummer två. Hustet. Niklas Hyle. Amin Det blir frispark. Offside verkar det som. På Amin där. Eh, inte på Hugo Larsson. Offside igen. Eller vad var det nu? Vad var det nu, då man? Vad är det nu? Vi har bollen. Vi har haft mycket boll. Det är bara vi som har haft bollen känns det som. Ut till Bolton på kanten till 22 Aminsar. och där måste det bara vara 1-0 och det är det och det är 1-0, 2-1 i inbördesmöten. och eh, ja, det, det ska bara vara seger i den här matchen tror jag. Det ska bara vara seger i här matchen. Här kommer Krakow eller Rakov direkt dock, men vi bryter den fint där. Aminsar. Lukas Bergman blir av med bollen där, eller han ordnar inte riktigt en halvtaskig passning av Aminsar kanske. Frispark ett guldläge för Adams. För Rakov. har någon god matchen igen? Inte riktigt. Ska de köra en kort frispark eller skjuter de direkt? Det gör han, det ser ut som går och ribba nästan. Men det är inspark för oss i alla fall, vilket är skönt. Vilket är skönt. Ronny Bargi. Nummer 18. Jag har inte koll. Lombardi, var vår nya gubbe. Det är därför jag inte har koll. Amin Sar. Ronnie Bargi på kampen. Hittar ni in till Lukas Bergvall? Eller Sans kanske. Vi har kvar bollen dock. Vi har kvar bollen dock. Amin Sar. De spelar runt. Det är något här. Det gillar vi. Och Ronny Bargi kommer och den går på målvakten ut. Vi har en hörna. Vi har en hörna. Offside nästan ut sådär. där, men vi har kvar bollen i alla fall. Ooh. Nu då, nu då, det är mycket vi nu, det är mycket vi nu, låt det fortsätta så här då, hitta in till någon då, Amin Sar, Bolton, till Hugo Larsson, till Amin Sar, Lombardi och Amin Sar igen, kom igen nu då. Så blir vi av med bollen där, så blir vi av med bollen i ett taskigt läge. 45 plus 1, har vi ett anfall till? Det har vi inte. Vi leder med 1-0 i halvtid, det gör vi inte. Inte än, nu gör vi det. <laughs> De har fått rätt kort. De har fått rätt kort. Det såg jag inte ens. Det är båda väl ändå gott. Det är båda väl ändå ganska gott tycker jag. Vi har 72 procent bollinnehav. Det är helt otroligt. Det är helt otroligt. Vi har mycket boll. Kom igen nu då. Fyra skott. Amin Sar, Lombardi. Ronny Bardi. Hugo Larsson bränner i läget. Hugo Larsson bränner i läget. Det var bra. Nu kommer Rakov här med en man mindre. Det ska inte bli mål när de har en man mindre. Då blir jag tokig. Kom igen nu då. Blockar, bollen där. Bra! Emil Holm kan man lita på. Amin Sar, ut i sans. Kan vi skicka upp den med någon? Inte riktigt, vi blir av istället. Farligt. Vi spelar farligt. Jag tänker ju ett byte här, ta in Brito. Ta in Martino på vänsterbacken. Eh, och sen eh, kan kolli få spela. Sans i helt slut. Så varför inte spela med Bukolli? Sista 25 minuterna i en Champions League-match. Kom igen nu då. Ska de göra mål här nu med en man mindre? Bra Jakobsson. Med en fin räddning. Tack gode gud. Här kommer Amin Sar för en sista gång innan han blir utbytt. Sams också. Hittar Bolton, inte någon. Det är bara gubbar som ska bytas ut här nu som, som rör bollen. Men det verkar tyvärr som att våra inhopp får spela. Det blir aldrig avblåst. Det blir aldrig avlöst. Nu kommer dock Rakov här med en bra brytning av Bångsbo. Ronny Bardghji på kanten. Ronny Bardghji igen. Och vi har väl ändå säkrat spel i Champions League nästa säsong. Och Xavier Sams gör mål. Bra att han inte fick hoppa ut än. Nu blir han dock utbytt i sista sista minuten. Det var lite halvtråkigt. att få gå in och känna på gräset innan det var slut för idag. I nästa avsnitt har vi gruppspel. Stort tack för att ni har kollat på den här videon. Kan den här videon också få 30 likes? Då blir jag superglad och i nästa avsnitt har vi Champions liga spel och ett, eh, en deadline day så vi syns då helt enkelt. Puss och kram. Tack för att just du har kollat på den här videon. Ha det gott.